Jag tror att rubriken på mitt anförande är vad är meningen med staden? Och det är en fråga som jag verkligen ställer mig varje gång jag går genom en stad. Nu i Stockholm till exempel. Jag heter Stina Oskarsson och jag är dramatiker, regissör och jobbar även som friskribent bland annat på Dagens Nyheter. Alltså ett problem idag är ju att vi har börjat betrakta en stad mer och mer som ett företag. Vilket ju leder till en rad av nya berättelser och en syn på människan som gör att vi börjar värdera människor olika. Jag menar, jag läste någon turiststrategi för Uppsala för ett tag sedan. Och då står det att de prioriterade målgrupperna är WOPs och DINKs. Wealthy, healthy, older people och double income, no kids. Och sen, okej, det här är de prioriterade målgrupperna. Jag tänker att meningen med staden borde ju vara att se till att alla människors grundläggande behov blir tillfredsställda. Men det funkar inte om man betraktar och driver en stad som ett företag. Det här är i och för sig helt logiskt i det samhälle vi lever i idag med ekonomisk tillväxt som primärt mål. Men det går ju stick i stäv med idén om alla människors lika värde, alltså de grundläggande mänskliga rättigheterna. Jag tror att man med medveten politik kan, alltså åtminstone skapa en annan typ av berättelse. Alltså man kan välja att ha icke-kommersiella mötesplatser, platser dit vem som helst är välkommen. Det är väldigt få sådana rum i en stad idag. Du måste hyra en möteslokal, du kan inte ens gå in på en toalett utan att betala för dig. Vi ser också att väldigt många av våra alltså parker, jag menar, titta på Kungsträdgården till exempel. Varenda helg är det liksom kommersiella företag där. Vi har inte ens råd att ha en park som är bara en park. Där man får sitta utan att bli liksom attackerad av budskap. Så jag tror att man kan skapa liksom en gemenskap där man ser att staden är till för människorna. Det handlar också om vilken typ av bostäder, vilka möjligheter att bo finns det. Jag menar, säljer vi ut hela innerstan, att det blir bostadsrätter, så är det klart att det blir en viss typ av gemenskap mellan de som har råd att köpa en bostadsrätt. Men du stänger ju samtidigt ut en stor grupp människor. Så att det är klart att man med stadsplanering kan, man väljer ju vilken typ av stad man vill ha och vilken människosyn man vill ha, handlar det om i grunden.